Dungeons & Monsters Tutorials och välkommen till en liten informationvideo. Så ja, som du säkert vet ska jag till Dreamhack med X-Stromans och Powergurkan, två stycken andra Minecraft-youtubers som jag spelar mycket med. Ja, jag tänkte bara berätta lite info om vad vi kommer göra på Dreamhack, var vi kommer finnas och när vi kommer finnas. Så ja, till att börja med så har jag gått med i Splay, några av er redan vet det. Men för ni som inte vet det har jag varit med i Splay i ett par månader nu. Och det är bara grymt, alltså jag älskar Splay, alla är så himla snälla och det är bara underbart. Så ja, i alla fall, för att jag är med i Splay så kommer jag att vara med i en liten Splay-hörna på Dreamhack som finns i Lobby Syd. Och där borde stå typ Dreamhack Fanzone. Och där kan ni gå och träffa mig och massa andra youtubers som till exempel Stamside, Tabes, Anti-Wally, typ GG Frolla, Hasselnutten, X-Romans, Simon Sigge, typ allihopa. Alla coola kids. Det är bara sjukt att jag är liksom med dem liksom på den här grejen. Det är bara galet, jag är liksom bara 13 år. Men i alla fall, det finns en länk till informationen i beskrivningen. Där är det länk till hemsidan där det står all info om det här då Splay Gaming eventet som är där. Så det är en fan meetup på fredag. Ja, den från 19.30 till 21.30. Och då kommer jag tyvärr inte vara där från början. Jag kommer gå dit kanske vid typ 21.00. Så ifall ni bara är där på fredag så finns det en liten chans att ni inte kommer träffa mig i så fall, eftersom jag åker till Dreamhack efter skolan och det är en väldigt lång väg till mig, från mig till Dreamhack. Så ja, jag kom dit typ 9. Så, och Dreamhack kan sluta liksom en halvtimme efter 9. Så det blir lite tajt. På lördag i alla fall, då är det från 16.00 till 18.00. Och då kommer jag definitivt vara där och träffa er ifall ni vill träffa mig. För ja, det kommer bara bli galet kul ifall någon av er typ kommer fram till mig där jag sitter. Eller typ till den montern typ säger hej till mig och bara pratar lite med mig. Det skulle vara galet kul. Jag sitter i C-salen med Powergurkan och X-Stromans. Vi sitter på C1462, det står i beskrivningen. Så ja, ifall du på Dreamhack, kom definitivt dit och säg hej. Det skulle vara sjukt kul ifall någon av er typ kom fram och sa hej. Och var inte nervösa, jag bits inte. Jag är inte farlig eller någonting. Jag kan råka hugga av ett ben, men annars är jag inte så farlig. Tror jag, jag dödar 3 människor. Möt mig vid Splay Gaming Mountain eller vid min plats. Så ses vi på Dreamhack, ha det så bra och hejdå.